Nu har vi fyllt på rean med ännu fler deals. Skynda och fynda. Välkommen till Elgiganten. Inte helt oväntat så är OLED fortfarande eller fortsatt på tapeten även hos Asus. Och där har vi i den väldigt eftersökta storleken 27 tum med nya ROG Swift OLED. Och väldigt många siffror och nummer efter det som inte är helt charmiga att uttala. Men det är som sagt 27 tum. Vi har en upplösning på 1440p och 240 hertz uppdateringsfrekvens, vilket innebär att det här sannolikt är en panel från LG. Vet inte exakt vem fått de exakta specarna, men baserat på det som har letat sig ut så verkar det vara det troliga alternativet. Det är en riktigt schysst skärm. Vi har kört runt lite, fina kontraster, allt det som utmärker OLED helt enkelt, men i ett mer skrivbordsvänligt format och därtill med 240 hertz, vilket är väldigt trevligt. Prislappen just nu verkar landa i Sverige på någonstans runt 15 000 kronor. Vi har ingen exakt siffra just nu, men däromkring. Och tillgänglighet någonstans under årets första hälft innan sommaren. Men exakt när också det är lite oklart. Men en riktigt trevlig skärm som ska bli riktigt intressant när den letas ut. Jag är snabb, men inte riktigt lika snabb som skärmarna bakom mig. Vi har en ganska vanlig 144 Hz och sen en betydligt snabbare på 540 Hz, båda från Asus. Och vi har en liten demo där det är små gubbar som flyger förbi i ljusets hastighet. Nej, inte riktigt, men snabbt. Och jag som annars brukar säga att jag inte ser så jättestor skillnad någonstans efter 120 Hz märker faktiskt ganska markant skillnad. Börjar man med att titta liksom på den väldigt snabba 540 Hz-skärmen och sen växlar över till 144 så känns det nästan hackigt. Och då är ju liksom 144 är ju, det är ju inte så att man säger att det inte är något att hänga i granen. Det är hyfsat snabbt. Men kan inte riktigt mäta sig mot 540. I övrigt så är det 24-tumsskärmar, TN-panel, inte helt oväntat med tanke på hastigheten. Och ja, tummen upp för snabba skärmar. Nu har vi fyllt på rean med ännu fler deals. Skynda och fynda. Välkommen till Elgiganten.